Hej allihopa! Hjärtligt välkomna till ett nytt avsnitt av Synerga Play. Idag befinner vi oss i Danderyd, strax norr om Stockholm. Och här så ska vi titta på en riktigt intressant villainstallation. Det är nog ett av de största energilagringssystemen jag har sett i en villa-applikation. På hela 26 kWh batterier. Det tillsammans med Ferroamps växelriktare Energy Hub och vårt helt nya montagesystem Nordmount. Dessutom så blir det Norden-premiär för en av egentligen världens mest effektiva solpaneler i serieproduktion, Aiko. Där de har både riktigt snygga, helsvarta solpaneler som dessutom är bland de effektivaste som finns på marknaden. Så att vi kommer ta en genomgång här och titta på det här systemet i en villa som förbrukar kopiösa mängder energi. Och vi ska göra vårt bästa för att den här villaägaren ska kunna minska sin energiförbrukning, optimera sin energianvändning och få ett mycket, mycket smartare system. Så häng med! Yes, då har vi tagit oss in till hjärtat i systemet, här där Ferroamps Energy Hub är placerad. Växelriktaren, som är i det här fallet bidirektionell, vilket innebär att den både kan omvandla likström från batteri eller solpaneler och omvandla till växelström, men också att man kan ta växelström och göra om till likström. Detta medför ju till exempel att man kan använda batteriet till att, om det till exempel blir lägre elpriser, att man kan ladda från elnätet. Eller om elpriserna är höga, att man gör det omvända. Så att Energy Hub här blir bryggan mellan likströmmen och växelströmmen. En annan funktion som Ferroamps Energy Hub har är fasbalansering. Det innebär alltså att man kan, om man får höga belaster i de individuella fasledarna, man har ju 3 stycken fasledare in i sin fastighet. Detta innebär att man kan ta lite extra ström från nätet på de minst belastade och skicka in inne i fastigheten till den mest belastade. Detta ger fördelar till exempel vid höga enfaslaster, till exempel som laddning av en hybrid elbil. Detta gör att hela systemet blir mer balanserat och att man kan dra ner på sina nätkostnader. Växelriktaren här är på 28 kW, det vill säga vi har 28 kW kapacitet att omvandla likström till växelström eller vice versa. Det här är en riktigt rejäl pjäs och den kommer också ha då möjligheten att flytta 20 ampere vid fasbalanseringen. Det vill säga att vi kan ta in exempelvis 20 ampere via fas 1 och skicka ut det i fas 2. Och faktum är att det gör den helt utan varken solel eller batterier. Taket här på villan har flera stycken olika takytor och på varje takyta så har vi en sån här. SSO, Solar String Optimizer, eller solsträngsoptimerare som vi kallar den på svenska. Om vi tittar här så ser vi att plus och minus kommer in i SSO:n och ut ur den så kommer 760 volt likström. Likströmmen här är samma spänning som växelriktaren vill ha, Energy Hub, men också samma spänning som batteriet levererar. Det vill säga att alla de här är ihopkopplade med 760 volt likström i ett internt likströmsnät i fastigheten. Ja, som ni ser så är det här ett energilager av modell större. Det här är 26 kWh och 12 kW. Varför man har valt ett så här stort batteri i den här villan är ju både för att ha mer kapacitet. Det är en villa som är åt med väldigt, väldigt mycket energi. Mycket mer än den genomsnittliga villan. Det finns både pool och man har en hel del andra faciliteter här som drar mycket el. Så att man vill kunna både då kunna ladda med billig solel, men man vill också kunna delta på frekvenstjänsterna. Det vill säga möjligheten att det här batteriet hjälper till att stabilisera elnätet. Därför är effekten väldigt viktig ur batteriets synvinkel. Batteriet är uppbyggt så här att vi har flera batterimoduler som är ihopkopplade, plus i minus, i en enda lång slinga. Där de sedan går in i BMS-systemet, alltså batteriets Battery Management System. Där man skulle kunna säga att själva hjärnan i batteriet är där hur laddningen ska gå till och övervakningen av battericellerna sker.
Dessa är sedan kopplade till Ferroamps ESO:er, alltså Energy Storage Optimizers. De är alltså länken mellan batterisystemets spänning och Ferroamps likströmsnät på 760 volt. Varför vill man då investera i ett energilager? Jo, det finns flera olika nyttor med energilager. Det mest uppenbara i kombination med solceller är såklart att kunna använda sin egen producerade solel och öka egenanvändningen. Men med ett sånt här energilager så kan man också använda det för att kapa effekttoppar. Det vill säga när fastighetens effektbehov ökar. Istället för att ta allt och köpa in den elen från ett yttre elnät så kan man ta den effekten från batteriet. Det här kommer bli mer och mer viktigt ju fler fastigheter som kommer gå över till effekttariffer. Och under 2027 så kommer hela Sverige ha fått effekttariffer. Det här kommer se lite olika ut i olika delar av landet. Men med ett energilager så kommer man kunna ta full kontroll över sin elnätsanslutning. Dessutom så finns det många andra saker vi kan göra med ett energilager. Men det som är den hetaste potatisen just nu, det är ju att vara med på Svenska Kraftnäts frekvensmarknader. Frekvensmarknaderna fungerar så att om det blir obalanser i elnätet så kan man få betalt för att hjälpa till att stötta det. Det kan till exempel vara att vi har för mycket produktion i förhållande till konsumtion. Då kan vi börja ladda i batteriet. Vi får alltså betalt för att ladda i och fylla vårt batteri. Eller vice versa, att när elnätet behöver extra mycket stöd, då kan vi skicka ut ström på elnätet för att hjälpa till att stabilisera det. Detta får man då betalt av Svenska Kraftnät, eller egentligen så har du din aggregator som en sorts tjänsteleverantör som ligger i mitten, som ansluter många, uppemot tusentals batterier som tillsammans kan påverka hela energisystemet. Här har vi då solpaneler som ska installeras från Aiko. Det här är en av de mest effektiva solpanelerna som finns på marknaden. Den är 450 watt och mäter 1732 gånger 1134 mm, vilket är vad som håller på att bli i alla fall ett standardmått i solcellsbranschen, där man får ut många fler watt än med konkurrenterna. Det här är en så kallad helsvart panel där vi har en svart ram, svarta celler, och jag tror inte ens ni kommer se dem på bild för att den är så himla svart och det kommer smälta ihop mot baksidan, själva bakstycket på panelen som också är svart. Det vill säga en så kallad full black panel. Det som är intressant med Aikos paneler är att de är av så kallad ABC-typ, all back contacts, vilket innebär att det inte finns några synliga busbars eller fingers, det vill säga möjligheter att leda elektronerna på framsidan på panelen, utan kontakterna ligger på baksidan. Detta gör att man inte internt skuggar solpanelen och att det blir en större andel av den aktiva ytan som fångar solens strålar. Ja, då har vi tagit oss upp här på taket och vi kan definitivt inte klaga på utsikten. Livet som solcellsmontör, det kan vara ganska fantastiskt, i alla fall när solen skiner. Montagesystemet här idag som vi ska titta på kommer från svenska Nordmount, våran senaste leverantör på montagesidan. Nordmount producerar, designar sina produkter i Värnamo och vi kommer ta en titt här på deras metafäste som är lite kronan på verket. Ett montagefäste som inte du behöver kapa ur pannan, som du kan fästa i läkten och som installeras på under 10 sekunder. Det här är Nordmounts metafäste. Ett fäste för infästning på tegel eller betongtak. Fästet är gjort i ett ZM-material, alltså det är stål, vilket gör det otroligt starkt och byggt för det nordiska klimatet. Om vi tittar här på produkten så ser ni att den är skålad och kommer följa takpannans form. Det vill säga att vi kommer inte behöva kapa ur pannan samtidigt som vi har ett gäng indenteringar som gör att vi kommer sprida lasten i pannan och att pannan kommer hålla. Dessutom så kommer läkten hamna här nere i botten, vilket gör att trycket från montageskenan och de väldigt höga snö- och vindlasterna som vi har kommer göra att vi får lasten på en rak linje, vilket gör att det här fästet blir enormt starkt.
Dessutom så har vi små detaljer som kommer underlätta för montören. Vi har en liten hajfena här som kommer göra att skenan inte glider av under montagetiden. Vi har också samma hylsa på alla komponenter, vilket gör att det blir väldigt snabbt och smidigt för montörerna och det kommer gå lekande lätt att installera. Nordmount har en och samma produkt för både änd- och mittfästen. Det är ett fäste som man hakar i Nordmounts skena som är L-formad. Skenans L-form gör det lättare för montören att klicka i fästet och kunna skjuta det fram och tillbaka beroende på panelens längd, men också kunna anpassa under installationen. Fästet är också ställbart i höjdled så att man passar alla paneler som finns på marknaden. Det är dessutom en rejäl doning och man känner verkligen att det finns mycket tyngd i den här. Det gör faktiskt när man är ute på installationen att det är ganska lätt att sätta fast den och sen med foten toucha till den lite så att man får rätt så att den motstår bra krafter. Som alltid när vi pratar om montagesystem och solpaneler så gäller det alltid att göra en bedömning av vad är det för tak vi har att jobba med. Det innebär att vi måste kolla på läkten, vi måste bedöma pappens kvalitet, titta på råsponten och därefter så måste vi göra en snö- och vindlastberäkning. Just unik för detta taket så att taket håller för lasterna som panelerna tillfogar. De måste bli ett sammanhängande system där hållfastheten är den svagaste länken när det är som avgör. Så med en riktig snö- och vindlastberäkning med rätt antal fästen och ett gäng duktiga solcellsmontörer så har ni receptet för ett lyckat projekt. En nyhet som Nordmount har kommit med är deras ändkåpor. Ändkåporna finns i varianter där du både kan vika ner den här för att få paneler som klarar som är 35 mm höga eller att man vrider bort den här och att man då får höjden 30 mm. Det här blir alltså höjden där vi kommer sätta i vårt ändklips, vilket gör att klipset får stöd på både från panelens sida och från kanten här från plastkåpans sida. Det här var ett väldigt stort villaprojekt med det största energilagret jag någonsin sett i villamiljö med en rejäl växelriktare på 28 kW och dessutom framtidens paneler som nu för första gången installerades i Sverige. Jag hoppas att ni har njutit av avsnittet och låt oss avsluta med några riktigt schyssta drönarbilder. Vi ses nästa gång!